Då är det vittnesförhör med Nour al-Hashimi och varsågod åklagare. Tack. Hej. Du ska ju höra som vittne här. Minns du vilken, eller vet du vilken händelse det är som vi ska prata om? Ja, det som hände i Vällingby. Ja, precis. Då får jag be dig om du kan berätta var du befann dig. Och vad du kommer ihåg, vad som hände. Jag vill bara påpeka att jag kommer berätta vad jag minns idag. För det har passerat 2 år. Jättebra. ركضت على الشباك ده أباوع. Det var kvällstid. Jag minns inte vilken tid det var, men jag satt i min vardagsrum. Jag hörde 2 skott eller skottlossning. Jag sprang till fönstret. ركضت على الشباك بعدين. شفت ولد 2 يركضون من اتجاه ودخلوا بين بنايات وصار ضرب مرة ثانية. Då såg jag 2 killar eller personer som springer från en viss riktning och så går de mellan 2 byggnader och så hörde jag skottlossning igen. Och rösten اتصلت بالبوليس يعني. Och jag ringde direkt till crimecrime.se. Minns du något mer? Det där kan inte jag ha. Ja, hade Lisa. Hon hade Lisa. Nej, det här är vad som hände. Ani binat ani tabak 7. Och kan den ju lel och هو مسافه تقريبا 150 meter عني. فهذا اللي شفته بشكل عام يعني. Jag bor på 7:e våning. Avståndet var ungefär 100 till 150 meter och det var kvällstid. Och vilken gata är det du bor på? Alltså, jag har en annan adress just nu så jag har glömt bort då. Det var i Vällingby i alla fall. Kan det vara Frosttunnelbana? Kan det vara Frosttunnelbanan? Ja, var det Frostviksgatan kanske? Ja, det. Frostviksgatan, yes. Ja. Men du, de här 2 personerna som du såg, kan du komma ihåg någonting om hur de såg ut? الشخصين اللي شفتيهم يركضون تذكرين اي شيء بالنسبه لهم شلون شكلهم شيء اي شيء ما شفت شكل انا شفت بس 2 يركضون فقط يا كان انت say something om hur de såg ut för jag såg bara 2 personer som springer. Ja. Om tänker på någonting, minns du om det var, om du uppfattade det som vilken ålder personerna var i? فهمتي من نظرتك من انت دفاعي من الشباك قد عمرهم تقريبا؟ لا هم كانوا شباب يعني مو لا هو كبار ولا صغار كانوا شباب. De var unga män. Man kan inte säga att de var inte små eller äldre, inte yngre och inte äldre. Nej. Och så förstår jag det som att du hör, det är 2 skottlossningar som du hör. Eller inte som att jag شيء طلقتين. ما اتذكر بالضبط ليش كتب هي طلقتين او اكثر من طلقه بس انا سمعت طلقات باوع شباب 2 رقوا ودخلوا بمكان صارت طلقات مره ثانيه. قبل انت سيت بوا يا كان سي يا هارد سكوت لوسنينج يا مينس انت ايدا اند بات بوا ال ار مير ال ار سو يا سكوت لوسنينج يا جيت فانسرت يا تيتار 2 personer eller 2 killar springer och så springer de mellan 2 byggnader och så blir det skottlossning igen. Ja, just det. Tack. Minns du vad du var för typ? Hade du vad det var för typ av vapen eller vad det var för typ av skott? Hur lät det? Vilka talqat شنو نوع السلاح او شنو نوع الطلقه؟ ما اتذكر. Nej, det minns jag inte. Nej. I förhöret med dig som hölls den 14 oktober 2021 med på sidan 681.
جتي شخص اللي للبيت هذا مو سؤال بعد ما سألنا. Ja, ja, det kommer en person hem till mig, det är riktigt. Ja, precis. Jag kommer bara, jag säger nu bara vilken sida det är för de som har så protokoll här så att de kan följa med. Men i tredje stycket så säger du i andra meningen att det var typ Kalashnikov-skott. Kan det stämma? Mungkin innehu sahih. هو مو اختلاف بس ناسي يعني صراحه ناسي يا ده كان تمام من som sagt jag har glömt bort det mesta. Mm. Tror du att du minns det här bättre när du hörde det? بس ذكرت هسه لما هو قرا لك تذكرت ذكرت هي يا صح när du har läst ja. primecrime.se. Ja, just det. Minns du, du kanske sa det och jag kanske då behöver jag ursäkt om du behöver repetera dig, men minns du när de sprang? Sprang, hur sprang de? Sprang de tillsammans eller sprang de var för sig? De var tillsammans. Okej. Ja, men då har inte jag några fler frågor. Tack så mycket. Tack då i för